Torsåker, en bygd med natur, människor och historia som man gärna tar till sitt hjärta. Följ med på en vandring under 1900-talets två sista år. Kyrkan är ett blickfång varifrån man än kommer. Ligger där trygg mitt i bygden, har sett sekler passera, har sett människor och bebyggelse förändras, sett historien från Bergsmans tid till dagens moderna samhälle. Hur såg det ut förut? Vi har låtit gamla Torsåkers bor berätta. En som vet mycket om kyrkbyn Solberga och dess utveckling är Nore Färm. Ja, den gamla skolan, jag började där på hösten 1921. Och då pågick byggnationen av 21 års skola. Så att vi flyttade in då, i den invigdes i början på december. Och då, vi som var första klassare då, hade då i den gamla skolan, för den stod ju kvar alltså. Så den här skolan, den stod i ett annat läge. En av de väldigt vackra gamla gårdarna i Torsåker som nu är borta, det är ju handelsbolaget. Ja. Hur länge var det affär där? Den byggdes ju i kring sekelskiftet. Jag kan inte säga vilket bestämt år det var. Men den byggdes och den utav Anders Gustav Eriksson. Och han var ifrån Orers. Det gårdar som nu Forsmans affär och tågårdar där. Han var bonderi på din tid. Men han var affärsman där. Och, men det gick. Han slutade med det och sedan var han vid Berlin och var Albert Berlins andra man i den affären till sin död. Ett annat hus som är från ungefär samma tidsepok och som ligger emellan de här vi har pratat om, det är ju den så kallade Kronblomsvillan. Ja. Kan du berätta lite grann om den och dess första ägare? Den byggdes ju av hemmansägare Anders Pettersson från Vibyhytta. Och han anlitade ju en firma i Gävle som ritade där. Och även så skötte ju om byggnationen, för det var ju en ganska viktig historia det. Så blev det så olyckligt att vad som har berättats för mig alltså, det är väl det att trappen i tornet, det måste de leja en Torsåkers snickare att göra, och det var Kalle Uren i Lummebacken. Han var ju byggmästare, han hade också räknat på det där. Men de hade väl naturligtvis, han var ju socken byggare, och ett sånt där märkvärdigt hus, det skulle ju göras utav mera komponenta personer. Och sen köpte Eda Persson 1945 och så var det Kronblomsvillan utav det. Ja. Ja, det var ju bra. Vad i huset som stod där, hur gammalt var det då? Ja, det måste ju vara långt tillbaka i tiden. Varför tog det vägen sedan? Var flyttades det? Ja, det revs det i samband med skolan byggdes. Alltså Torsåkers ålderdomshem med vidhängande stora uthusbyggnader. Det byggdes ju kring sekelskiftet. Och uthusen där, det byggde samma en som byggde Kronblomsvillan, alltså Carl Wirén. Och han hade 5 000 i entreprenadsumma på det huset fullt färdigt. Ett hus som är rivningshotat i Torsåker men som fortfarande står kvar, det är ju gamla bygdegården. Den byggdes 1905 utav logen Tors här, och det var en under förening till Godtemplarorden som bildades här i Torsåker 1882. Men de hade inga lokaler förrän då kunde de bygga egen lokal 1905. Och den ligger ju väldigt illa till, den som efter gatan där. Men det berodde på det att gården intill där det var café tidigare, Norlins café. Den gården finns ju kvar än idag. Men den som ägde på den tiden, han var en ivrig godtemplare. Och han ägde tomten ut i vägen. Och för att
han skänkte tomten till IOGT att de kunde bygga en lokal, vilket var ju ett felsteg, för de skulle ha haft den på ett annat ställe i byn. En till gård som du kanske bör nämna, det är kommunisterbostaden. En 1700-talsgård. Den har ju varit kommunistergård alltså. Nuvarande kyrka uppfördes och förfärdigas åren 1754 till 1758. Sedan har ju omändringar skett inuti kyrkan. Altartavlan och predikstolen beställdes hos beletessnickaren Måns Jönsson i Hudiksvall. Det hämtades av forbönder 1688 och då var de trävita. Kostade tillsammans 700 daler. Det togs sedan om hand av konterfejaren mäster Mattias Jens. Han målade och färgade altaruppsatsen och predikstolen. Det tog lång tid och då kostade dyra pengar. Arbetet blev färdigt 1691 och kostade då socknen 600 daler. 1874 upptogs också ett stort fönster just där altartavlan sitter. Och där placerades glasmålningen Den gode heden. Men flyttades sedan vid restaureringen 1949 till sitt nuvarande plats vid södra långväggen. Och sen här så finns det ju då många såna här malmkronor. Och den som sitter närmast altare här, den är skänkt 1882 till minne av riksdagsman Erik Hansson. Och mitt i gången hänger den väldiga ljuskronan skänkt 1742 av brukspatron Johan Urs minne av hans maka Anna Kristina Mackey. Kyrkan används inte bara för gudstjänst. I samband med 1998 års bygdemarknad fick vi se Ingegerd Johanssons förnämliga dräktparad. Vi förflyttar oss snabbt till Missionskyrkan i Vall. Där underhöll vid samma bygdemarknad sångarparet Bosse och Anita. Det var 1875 så bildades Torsåkers friförsamling som det hette då. Nu heter det Missionsförsamlingen. Och det var de var väl inne i Jonasas först och hade möten där i Vall. Men sedan byggde de ju kyrkan då. Kallas, var som en lada, det som de kallades ju ladan på Vallbyåkern. Men sen blev det utbyggd då som ser väl ut som den gör nu. Och ju den där friförsamlingen som det då hette, den
bildades kretsar ute i byarna, för det var ju lång väg att komma till Torsåker på den tiden. Det var inte att sätta sig i en bil bara, där man fick ju gå. Och däribland så blev det många missionshus, men det är ju många sålda nu, så nu finns ju Bagghyttan stå och Hästbo missionshus och så missionskyrkan då kvar. Och det här missionshuset, det byggdes 1911 började, och den 11 augusti 1912 invigdes missionshuset här. Då var det 60-tal medlemmar. Nu är väl vi bara 5 stycken tror jag kvar här. I Torsåker har funnits ett 50-tal fäbodställen, många med flera fäbodar. Men förgängelsens våg rullade i många decennier, allt eftersom fäboddriften lades ner. Idag finns ett 30-tal stugor kvar, minnande om den gamla tiden. Grunden till fäboddriften var helt och hållet ett behov av bete och foder för kreaturen. Betet kring byn där hemma utnyttjades på våren och hösten. Men i början av juni månad drog man hit upp med kritter och får och getter. Och i september återvände man hem igen. Väster Hästbo har 3 vallar, Sörbo, Norrbo och Knarbo. Vackrast är utan tvekan Norrbo med sina 2 stugor och en utsikt över milsvida skogar. Här hålls också de gamla vallarna öppna genom ett årligt brukande genom jaktvårdsföreningen. Där hittar vi också 2 gamla män som i sin ungdom var med här uppe. Joel Hedlund och Nils Berglund. En av Väster Hästbos fäbostugor kallas för Knarbo. Och den hör till Hedlunds i Hästbo då. Och en som kan den här stugan utan och innan, det är Joel då. Berätta lite grann om varför den fått det här märkliga namnet Knarbo fäbod och lite grann om dess historia. Ja, om vi börjar med själva namnet så ska det ha tillkommit på det viset att det var en försmådd friare som inte hade någon framgång här, så han blev bemött på ett snålt vis och utav den tilltänkta, och därav han satt namnet Knarbo. Det var knalt där. Men huruvida det är med sanningen överensstämmande, det vet vi ju inte riktigt, för det är ganska länge sedan. Jo, i Sörbo, där finns det några fäbodar av betydligt modernare snitt, och anledningen därtill, det kan Nisse Berglund berätta. Ja, genom branden som var 1992, i pingsthelgen, början på juni månad, så ringde Ståberg, ägaren till Liselås fäbod, och talade om att sorglig nyhet, sa han. Eran och min och Hagels stugor uppbrända. Så skedde natten mot pingstan. Och du har mycket gamla minnen med de här gamla fäbodarna. Ja, det har jag ju. För vi hade konen uppe här till 1938. Skogarna rymmer inte bara fäbodar. Mitt i vildmarken, i Ugglebo Nyhyttan, finns en trädgårdsidyll. Det är ett väldigt stort intresse för växter och trädgårdsodlingar som gör att man börjar med någonting sånt här. Ja, givetvis är det ju det. Sen, det är väl intresse för naturen är stort. Även djur och växter då, så att säga. Det här var ju ren vildmark när du kom hit i stort sett. Ja, det var bara skog här. Så vi har, man kan säga att vi är nybyggare här.
min syster hade köpt föräldrahemmet här bredvid. Och jag frågade henne då om vi kunde få köpa en tomt av henne då. Då sa hon att den får ni, men ni får bekosta avstyckningen då. Så då var det ingenting att tveka om, utan då började vi bygga här uppe 1977. Sen har allting gått eftersom då. Det är ju tiden som har verkat då, så att idag då är det ju ganska stort när man får titta. Mycket växter har vi ju. Och det är ju inte färdigt än då. Hur började det här? Ja, det här brottet, det började väl redan på 1870-talet. Men inte i någon större utsträckning, utan det var väl mera för jordbruksändamål, till de här brännugnarna som fanns då och så vidare. Men sedan på slutet på 1800-talet så då kom det mera på allvar igång. Och det var ju den här gästgivaren nere i Vall som liksom fick koncession på att börja bebryta här. Och då, det var väl på från årtal ungefär, det stadfästes för gästgivare Olof Ersson på 1836. Då fick han tillstånd att börja bryta här. Men på den tiden då var det mest att användas i jordbruket alltså? Till början med var det så. Ja. Men sen fick det andra användningsområden? Ja, det blev ju när Hammarby sulfit började i Hammarby. Så då blev det ju på allvar så blev brytning här. Hur gick den gamla brytningen till där när de började här, vet du det? Ja, det var väl på hantverksmässigt sätt. Man borrade för hand och sprängde och sköt salver med dynamit då. Eller om det eventuellt var krut till börja med. Och sedan blev det ju stora skuter som man kallade, men då fick de slå sönder med slägga då. Men det var ju inte bara kalk i kalkbrottet här, utan det var även rätt mycket gråberg, och det skulle då skräs ifrån kalken, för man kunde inte skicka det som det var till bruket, utan då skulle det vara ren kalk. Så det blev ungefär lika mycket gråberg som fick köras ifrån här. Det blev ju, körningen gjordes helt och hållet med häst. Det var ett ganska drygt arbete för hästarna att komma upp i det här brottet. Det var det alldeles säkert. Själv har jag ju varit med och kört kalk några år, de sista åren då det drevs här med häst. Det var alltså första halvan utav 30-talet, 1930-talet. Maskinborrningen, när kom den igång här, vet du det? Den kom igång 1912. Men fram till dess så satt man och knackade med slägga? Ja, knackade för hand med slägga och en satt och vred borren då och en slog med släggan. Vad kunde en arbetare tjäna på ett sånt här drygt arbete? Ja, jag känner bara till hur mycket de tjänade på 1930-talet, men då tjänade en jobbare som arbetade här i kalkbrottet 1 krona per timme. Så han tjänade 8 kronor per dag. Och det var ju en del avundsjuka ifrån bönderna som ju hade hästarna, för de tjänade inte lika mycket trots att de hade både häst och redskap. För att de hade 20 öre deciton. Och det gick att köra ungefär 2,5 vända ner till station vid
Torsåkers station. Men de var beroende av den här extra inkomsten? Ja visst, det var ju smått om kontanter på alla små jordbruk då, och det var kontanterna som man ville gärna skaffa sig fram då på det viset. Och idag så har man planterat in fisk här. Nu har brottet en helt annan historia. Ja, nu säljer man ju fiskekort och har dagkort då på att kunna fiska. Då får man släppa i de där fiskarna igen sen man har tagit upp dem. Vad säger en gammal kalkbrottskörare om den utvecklingen? Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det, men det kan ju glädja någon annan då att man får känna känslan av att själv ha dragit upp en fisk. Vibyhyttan hörde till de tidigaste hyttorna i Torsåker och omnämndes redan i mitten av 1500-talet. Verksamhetens sista år var 1860, varpå den revs och ödelades. Byn lever dock vidare med ett fåtal invånare. Omgivningen är också naturskön med bäckar, dammar och blommande backar. Här finns också kaptensgården som minner om de indelta soldaternas tid. Och i den en man som är något av en levande legend, Elof Loffe Björklund. Jag vågar utnämna dig till Torsåkers teaterkung med tanke på alla dessa uppsättningar du har gjort. Hur många revyer, musikaler och lustspel har det blivit genom åren? Ja, om man räknar då Västeråstiden så är det ungefär 35 föreställningar när det gäller revyer bäst. Men sen har jag ju haft hembygdspjäser också. 4-5 sådana. Och den sista hembygdspjäsen var ju här. Den sista kaptenen på Vibyhyttan. Du har ju bott här i 40 år och har också en väldig bakgrund som vet, som gör att du kan den här bygden. Ja, just det. Jag var ju här som dräng under den tiden Eriksson hade här. Jag var ju 15 år. Nej, jag var 14 år när jag kom hit. Och stack härifrån 39. Stack jag härifrån. Kom hit 26. Och var här då. Så jag växte upp här. Första balen här hade jag en pojke som var lika gammal som jag, som hette Wikström. Och han kunde tre bitar. Gå hem och lägga Svensson. Får jag låna nyckeln, Ann-Marie? Och så var det någonting annat. Men så kom Claes Delén som också spelade dragspel, och han var där uppifrån. Vi, han kom ner så han kunde spela lite annat då, på dragspelet. Så det blev en bal i alla fall. 50 öre tog jag för entrén. Och vi och Vibyhyttas ungdomar kom då här. Och det var här på gården. Första de började här i Skommarhyttan, det skulle vara kanske i mitten av 1500-talet. Så det har gått i många år. Och sedan då så tog de ju ut järnet här och så körde de runt den där stolpen och över bron och så på den där sidan och på högra sidan då om stillaren. Och så ner till Nystilla och Gammelstilla. Sen på senare tid då var det brukspatron där nere, Gusander. Då tyckte han att han skulle ha en hästjärnväg hit till Skommarhyttan. Så då bröt han raksträckan där, som vi säger, stod backen ifrån Östansjö och fram hit. Men det var slut på pengar för han, så det blev slut där. Så det var ingen hästjärnväg. Ja, det vi ser här nu med det här fallet som är. Det var
Det var ju ett högre fall tidigare, men vart raserat då i början på 30-talet. Då när hyttan slogs igen och allting, då var det odlingsbar mark som de började odla upp då och ha uppe runt om dammsjön här. Och järnet när de rev den här hyttan, järnet som de tog och rev ner här, det tog de till Kärnäs och smälte ner till eller konstruktion. Så tog de till Kärnäs och smälte ner. Och det var ju synd, för det finns ju inte mycket kvar här. Gammelstilla är en gammal bygd med nya framtidsvyer. Det från att ha varit ett torp och fäbodställe så anlade Isak Kock här en stångjärnsmedja 1653. Malm fick han ur Torsåkersbergen och vattenkraft fick han genom att dämma Gammelstillaån i en nedre och övre damm. Masugnen fanns i Skommarhyttan. Men han säljer det ganska snart till släkten Mackey och Ur. Det kommer in i den släkten Ur genom Anna Mackeys gifte med Johan Ur. Och deras son Nils Joakim Ur blir den första som bosätter sig här. 1766 är det som han bygger stångjärnsmedjan. Och initialerna där är han och hans hustrus. Sen blir det nya år och ägare. Och på kvinnosidan har det faktiskt anknytning till släkten Mackey. Det kommer i Per Ulrik Gussanders ägo genom giftermål på 1830-talet. Hans son Axel Fritjof blir den sista brukspatronen. Då är vi inne på 1850-talet och nu är det oinskränkt smide. Han utökar smidet, nya smidesmetoder kommer. Det har varit tysk smide, nu blir det Lancashire. Han bygger ut stångjärnsmedjan, den östra delen. Vattenkraften kan han inte bygga ut, då får han ångkraften till hjälp. Han gräver om Gammelstillaån till en kanal. Och han flyttar ner och bygger upp rostung och masung på plats. Han, från hans tider också förvaltarbostaden och de här vita arbetslängorna, arbetarbostäderna. Och han har en dröm att göra en fin herrgård, stilig herrgård till sig och sin fru. Men när han har hunnit till nedersta fönstervalvet, då är pengarna slut. Och så får det stå så några år. Han dör hastigt 1880. Och då blir det konkursförsäljning efter ett par år. Och skolan övergår, som han har också byggt upp en skollokal och den övergår i kommunen. Sägo. En Josefsson köper och ett bolag bildas och de startar gjuteri och mekanisk verkstad. Men den industriella verksamheten är nedlagd i början på 1900. Stora köper 1914. Och idag är det en stiftelse och ett byalag som har öppet för visning. Vad vi har att visa är en klensmedja, en mekanisk verkstad och en snickarverkstad. Vi har också en kraftstation från 1920 som är igång och ger kraft när vattentillståndet tillåter. I stångjärnsmedjan spelas det teater och delar av mekaniska verkstaden blir förstall och är nu servering. Herrgårdsdrömmen kanske blir ett stenmuseum, hoppas vi. En ö dyker upp eller kommer upp ur dammen varje år. Och försvinner efter ett tag igen. Ser aldrig likadan ut. Båda de ofärd om den inte skulle komma. Så vi välkomnar den. Välkomna till Gammelstilla och se.
Han kommer var natt till en havrevret från torpet man sett var han betar. Den väldige bäst som ett svett och förtret jag fåfängt om dagen letar. Så skriver Erik Axel Karlfeldt i en dikt. Och inspiration det fick han när han satt på ett älgpass på Krattskogen efter vad det berättas. Han arbetade nämligen som informator på Kratten ett tag i sitt liv. Det är en liten del av Krattens historia. Men mycket mer om Kratten och dess historia, det kan Erik Hedbom. Ja, när man nämner Kratt i Masung så är det ju i första hand järn och bruksdrift och tackjärn och sånt där som kommer i tankarna. Men jag tycker det är viktigt också att man påminner om att Kratten är mycket mer än bara Kratt i Masung. Det är ju en stor del visserligen, men det fanns också och finns också kvar mycket i kratteminerna som dessutom är värda att minnas om. Jag tänker på när det var på P3-tiden på 1850-60-talen, då var Kratten ett mönsterjordbruk kan man säga. Det var över 200 hektar öppen jord och det var 720 hektar skogsmark. Och där uppe där vi ser skolan nu ligger, där stod stallet och ladugården. Och i ladugården fanns det 60 kor när det var som mest. Och stallet hade 30 hästar. Det betyder att det här jordbruket, det blev mönsterbildande för trakten omkring här, i varje fall för Torsåkersböndernas jordbruk. När Skogsvårdsstyrelsen på 1940-talet tar över kratteegendomen, då är det skogen som kommer i centrum. Detta framförallt framgår i den skogsbruksskola som man byggde här uppe då. Och vilka byggnader finns ju kvar än idag. Men som sagt, huvudsaken när vi nämner Kratt i Masung, det är ju den gamla huvudnäringen här. Järnbruket och tackjärnsframställningen och vad där tillhör. Och där är ju överallt här i markerna så är det ju minnesmärken ifrån den tiden. Jag tänker på den här så kallade Krattedammen här bakom som är ju en känd vy ifrån Kratten. Den har inte funnits i alla tider utan den är uppdämd någon gång på 1600-talets slut. Vattnet här, det utnyttjades förstås långt, långt tidigare innan den här dammen kom till. Redan på 1500-talet så fanns det en liten bondesmedja här nere i dalen. Och då gick vattnet bakom udden här i en ganska trång bergskriva. Och på gammal svenska så heter ordet kratt, betyder en trång passage. Och man tror att Kratten har sitt namn just ifrån den där trånga passagen nere. Om vi skulle säga någonting om vad som finns kvar som kan vara intressant. Tittar man lite närmare där nere så är ett område som nu är liksom kringgärdat utav slagstensmurar. Det var ursprungligen en hel byggnad övertäckt med tak och där i mitten stod själva Masungspipan. Fundamentet finns kvar i form av en cirkel av väldigt kraftiga stenar. Det var botten. Folket som bodde här, de var ju då knutna till Masungsdriften, de flesta. På den här sidan så är det avfall kan vi säga. Det är slagg och slagg i oändliga mängder. Hela den här högen åsen här bakom, det är bara avfall ifrån Masungs
slaggen som fick rinna ut på marken bara, och så slog man sönder den. Vissa bitar som var lämpliga gjordes byggnadsmaterial utav. Den så kallade järnsalen, den är byggd utav skärv, sönderslagen slagsten. Det här huset, apropå det var alltså ett magasin där man la in färdig produkt, tackorna, vägde dem. Det fanns en järnbåg där inne som skulle kontrollera vikten. Och så la man upp det där och så kördes det på vinterfora till så småningom till Hammarby, där det förädlades till stångjärn. Nu användes den som samlingslokal. Nu är det kyrkan som har fått disponera den till lördags helgmålsböner sommartid. Besöker kratten så hamnar vi mitt uppe i en utflykt som man gör med servicehuset i Torsåker. Och den som håller i trådarna här, det är Birgitta Wickblom. Gör ni många sådana här utflykter om året? Ja, det gör vi faktiskt. Vi gör väl kanske 8-10 stycken. Fast det inte blir till kratten då, utan det är på olika ställen. Och vi är många varje gång som är med på utflykterna. Ja, det var en väldig anslutning idag. Många är ni? Idag vet jag inte, vi är någon 30-35 stycken plus några personal då. Ja, och jag såg att du gjorde det inte allt för lätt för dem, för att de skulle ta en promenad, tyckte du, för att se sig om lite grann. Ja, jag tycker kratten är så vackert, så att kommer vi ner i den här lilla grottan här vid kapellet så blir man sittande där. Det finns så mycket fint att titta på krattdammen och det här gröna fina runt omkring kratten, så jag tycker man ska uppleva alltihopa när man är upp hit en gång. Gulle Eriksson från Åsmundshyttan har en tvårumslägenhet här i servicehuset. Hur trivs det här, Gulle? Mycket bra. Vad är det bästa med servicehuset? Att man rår sig själv. När man vill gå ut så går man, och då har man man har sin egen nyckel, och det är att sätta värde på. Och sen är det många som du får träffa här uppe. Ja, många trevliga kamrater. Och till Torsåker kom det i samband med giftermålet med Enoch. Ja. Och vilket år var det? Det var 1947. Som jag kom hit till Torsåker, och här är jag trivs bra. Och tjänstgjort som lärare? Ja, först i Gammerstilla, och så lades ju det ner efter några år. Och då kom jag till, då tjänstgjorde jag som springvikarie
i några år. Och så kom jag till Åsmunds hytteskola som vikarie för lärarinnan där. Och hon dog ju. Och sen blev Åsmundshyttan nedlagd. Då flyttas både skolan och jag till Bodås. Och sen var jag där då till min pensionering. Det var 1971. Du har mycket böcker i bokhyllan. Läser du mycket? Ja, det gör jag. Böckerna har gett mig så mycket. En sån här tvårummare, det finns det ju kök också. Lagar du mat själv eller? Ja, det gör jag. Det är så roligt. Och då får jag precis vad jag går och längtar efter. Du verkar väldigt vital. Man ska inte fråga en dam om hennes ålder. Men vilket årtal har du, Gulle? Jag är född 15 augusti 1907. Så du har fyllt 90 år då? Ja, det var i fjol det. Ja, med stort kalas. Ja, det var det. Nu är han inte här och Bertil som fyllde år igår, han är inte heller här. De mår inte så bra idag, inte vet jag om de hade stor kalas igår kanske. Men vi sjunger för Tyra. För med en enkel tulipan på bemärkelsedagen. Vi har den äran, vi har den äran och gratulera. Och det har blivit populärt, det är så välment och kär. Och vi är säkra att innan kvällen det kommer flera. En liten blomma så här planterad ut i en gruta, kom säga mer. En norrfors som är dekorerad med vita liljor och gelé. Med en enkel tulipan, på bemärkelsedag. Vi har den här, vi har den här, gratulera. Bravo! Grattis, grattis! Gunn Karlsson, du är föreståndare här på servicehuset och har varit där allt sedan ni flyttade hit. Vilket år var det? 82. Och då kom ni ifrån? Hemgården. Mm. Och hur många rum har ni här? Hur många kan bo här samtidigt? Vi har 46 lägenheter och där är tvåor och ettor. Så att det är par också då. Det kan vara 50. Ja, över 50 har vi haft. Just nu kan jag inte säga precis hur många det är, men det rör sig om 49-50, tror jag. Det här servicehuset heter ju Spelmannen, ett mycket vackert namn förresten. Ja. Hur kom man fram till det namnet, vet du det? Ja, vi fick lägga förslag och jag tror att det måste vara fler som la ordet Spelmannen eftersom det blev det. Eller om vi drog rösterna. Det minns jag inte. Men Spelmannen blev det i varje fall. Och varför, det vet jag inte heller, om det är för att det är en spelmansbygd kanske. Ja, jag är sex ibland. Inte alltid. Ivar 24. 2-4. Ivar. 30. 3-0. Du. Ja. Oscar 66. 6-6. Så blir det Niklas igen. 33. 3-3. Här i Solberga, då, mitt i byn, där har vi vår vackra kyrka som är från mitten av 1700-talet. Och sen har vi också en annan förnäm sak, det är vårt skolmuseum. Som Rune Sundberg, som var skolvaktmästare här i Torsåker i många, många år. När de här byskolorna lades ner omkring så tyckte han att det var lite synd och att det skulle försvinna eller skingras för vinden. Så han var en väldigt framsynt man
som förstod det här och samlade på sig de här sakerna som nu har blivit ett museum. Lagret växte och så småningom väcktes idén till ett skolmuseum. Ja barn, jag hälsar er välkomna till Torsåkers skolmuseum och jag ska under några minuter berätta lite grann om hur skolan fungerade när jag var ung, när jag var som ny. Och jag ska börja med att berätta lite grann om bänkarna. Den där bänken där ni sitter, den är från mitten av 1800-talet. Det finns inget lock utan under finns det en hylla där man fick lägga de läroböcker man hade. Den här bänkarna, de här tre, de kom i slutet av 1800-talet. Och när jag började i skolan 1918, då hade vi de här bänkarna. I det här klassrummet som vi sitter i nu, där har man sjungit en psalm många, många gånger. Och det är psalmen Din klara sol går åter upp. Nu tycker jag att vi ska pröva att sjunga den psalmen också. Eller hur? Ja. Stå upp. I Hässbo som heter Olle Lindholm som skänkte den här apparaten till skoldistriktet och den här den skulle alternera mellan de olika skolorna och på den tiden så kanske det fanns 10-12 skolor. Kunde man inte skicka det med någon som var fram till centrala delen av kommunen så fick man ta den här på pakethållaren och åka ut till de olika skolorna. Bland annat till Hässbo, till Ho, till Gammelstilla, till Berg och till Barkhyttan. Och det var inte närmaste vägen. Det här är en apparat som heter Tellurium. Kommer av latinska namnet för jorden, Tellus. Här har vi jorden, månen, solen. En sjöoptikonapparat som har använts här i skolan och den är från slutet av 1800-talet. Man hade inte elektriskt ljus till den utan man skulle använda sig av en fotogenlampa med osfri fotogen. Man föddes i Kammarsgården vid Barkutvägen i Berg i Torsåker 1894 i en stor syskonskara. Pappa, han hade tidigt skaffat sig kamera. Han kunde teckna redan. På den här tiden sa man att ja, fotografiet är ju bra om man ska ha någonting att teckna efter, men annars är det nog ganska värdelöst. Pappa funderade inte alls på att utbilda sig fotograf till att börja med. Han kom att jobba på Torsåkers mekaniska verkstad i verkstadslaget där.
1916 tror jag att det var, då såg han en annons i en tidning om att han kunde få anställning i Västerås som fotograflärling. Han svarade på den här annonsen och blev antagen och flyttade till Västerås ett halvår eller ett år kanske det var. Vidare sedan till staden som han kallade för Popplarnas stad i Motala, där han också gick i fotografisk lära. 1918 återvände han hem till Torsåker. Köpte en liten byggnad som fanns inte långt ifrån kyrkan, där det redan fanns en liten fotografisk ateljé. Han köpte den här lilla byggnaden och byggde till. Det här var alltså 1918. Mellan 1918 och 1962 var pappa fotograf i Torsåker. Under den tiden så hann han, tror jag, porträtterat samtliga Torsåkersbor i alla möjliga och omöjliga, som han själv skulle säga, situationer. Brudpar i synnerhet. Fotografens yrke på den här tiden betraktades som ett konstnärligt yrke. Det kan man också se på ateljébilderna han tog, tycker jag. Han hade till att börja med en hemsnickrad kamera av trä. 1939 tror jag att det var, då utbröt konkurrens mellan fotograferna här i trakten, Hofors, Storvik och Torsåker. Det hade nämligen kommit en nyhet på marknaden som heter polyfotokameran eller multifotokameran. Ett stort åbäke, tyckte pappa, med vev. Man satte personen som skulle fotograferas på en pall och sedan vevade man fram ett antal bilder som kunden önskade, 16 eller 24 eller upp till 48 bilder. Jag tror att då började pappa tappa en del av intresset för fotografens yrke. Och pappa var en mycket tystlåten person, men han var bra på att lyssna. Han for ut i byarna och lyssnade på folks historier, vad de hade att berätta. Och alltid hade han naturligtvis kameran med sig och teckningsblocket. Han lyssnade på dialekten och bestämde sig för att anteckna orden i Torsåkers dialekten. Och de orden var inte få, de var över 9000. 9000 ordlappar, skrev pappa. Där han beskrev med fonetisk skrift hur Torsåkers dialekten en gång ljöd. 1962 slutade pappa som fotograf i Torsåker. Han sålde också ateljén i Torsåker och flyttade till Hofors. Under de sista 8 åren fram till 1970 ägnade han sig mest åt hembygdsforskning. Hönshuset, det kom ju till tack vare att vi var några stycken som behövde bättre arbetslokaler. Vi höll alla till hemma då och tyckte att det var lite bökigt, så vi behövde större utrymme och någonstans att gå till en arbetsplats där man kunde träffa sina jobbakompisar. Och så hittade vi det här huset mitt i byn och det var 1992, och sedan dess så har vi varit här. Vi är 3 stycken som är kvar sedan starten, då var vi 4. Så det varierar lite under åren hur många vi har varit. Men vi är 3 stycken som har hållit i och är kvar här. Och det är Maj-Lis och Bia och jag då. Vi driver också ett café och galleri på bottenvåningen. Det har varit affär här i huset förut, fotobutik, så det lämpar sig bra att ha ett litet café och galleri då. Vi har våra olika ateljéer då, där vi jobbar med lite olika inriktning. Vi två som målar då jobbar med konst, dels måleri. Maj-Lis jobbar med skulptur. Jag jobbar med scenografi på sidan av. Och så Bia då, som har sin ateljé och kontor där hon ritar August och Lotta. Då. Ska prova lite olika uttryckssätt kan man väl kalla det, med djup. Att här försöker jag helt lägga bort
djupmåleriet, det är perspektiv. Perspektivet som jag låter bli där. Provar det samtidigt som man ändå vill ha det kvar. Det föreställande. Det här är kaféets stolar. Vi tog fram, vi ville ha en egen stol till vårt kafé som var personligt. Så då valde vi ut en stol av mina skisser. Och det blev den här. Och vi tog fram den här hönsfiguren. Ja, för att vi kallade oss hönshuset. Så därför blev det den här figuren då. Ja, det är många som undrar över det här namnet, hönshuset. Hur det kom till. Och det är egentligen inte alls något märkvärdigt, utan vi satt först där, när vi började hyra det här huset, så satt vi och slog i konstlexikon och allt möjligt och skulle ha något bra kulturellt namn på huset. Men vi hittade ingenting bra, tyckte vi. Så därför så var det någon som sa, ja, vi kanske ska heta hönshuset. Och jag tyckte alla runt bordet, det var väl lika bra det då, för att det kanske var så det skulle bli, att folk skulle undra i byn vad vi satt här och kacklade och pratade och drack kaffe och pratade om då på dagarna. Och då fick det bli hönshuset. Eftersom jag jobbar lite med scenografi då, så får man ju sitta vid skrivbord ibland och göra de här små modellerna. Såna här små saker som ska förstoras sen till naturlig storlek. Och det är väldigt roligt det, när man jobbar med måleri annars. För jag vill ju gärna ha de här stora oljemålningarna som jag kliver kring på golvet då, när jag sätter igång och målar. Och då är det här otroligt kul jobb emellan varven att få sätta sig vid skrivbord och göra små teatermodeller. Och klädskisser också har det blivit på sista åren. Det här är modellen till Kronblom och kulturpriset var det väl från början. Nu heter det Kronblom och miljonerna, den som går nu. Men på ett ungefär så är det stora delar av det samma Kronblomskök bland annat. Ja, min farfar Elo Persson började med serien August och Lotta 1928 och tecknade den fram till 1970 då min pappa Ingvar Persson tog över den. Så jag är alltså tredje generation tecknare på serien. Serien har funnits i tidningen Land de senaste 17 åren. Men så tyckte de att serien kändes för gammalmodig och plocka bort den vid årsskiftet. Men då blev det sån reaktion från läsarna. De ville ha serien kvar, så att den kom tillbaks till tidningen. Den kommer en gång i veckan i Land. Ja, jag minns ju när farfar ritade serien att jag ofta satt bredvid och tittade när han ritade gubbarna. Och jag ritade väl andra gubbar jag var med då. Jag har alltid tyckt att det har varit roligt att rita. Så det är ju svårt att få något litet lager med serier, att man skulle ligga lite före och ha flera månader som jag vet farfar hade. Utan det blir att man har ett par serier. Jag har alltid haft med att tecknare liksom har varit ute i sista stund och stått vid brevlådan och gjort de sista krummelurerna. Men Elof Persson ligger långt i förväg. Ja, det måste man göra. Minst är jag nu så, för att det är ett nervöst arbete det annars. Lite nervöst. Om de skulle vänta på en serie nästa vecka för mig nu, att jag skulle måste rita en till nästa vecka. Det skulle inte gå väl. August och Lotta då, är den inte fullt så kär för Elof Persson som Kronblom är? Ja, jag vet inte det.
att rita dem, det har ju, jag kan inte säga att det är någon skillnad för mig i arbete och så. Och det är ungefär detsamma. Man är ju lika inkörd med båda serierna. Elof kom att rita cirka 4000 serier. Det motsvarar i runt tal 100 000 gubbar. Så nu måtte han fått sitt lystmäte på det ritande som han så gärna ägnade sig åt i unga dagar, men som sedan blev ett sätt att leva. En krets av figurer som blev en glädjekälla både för tecknare och läsekrets. Ja, att det här gubban har blivit omtyckta av hela svenska folket, det är väl ingenting att sticka under stol med. Men sen har de också blivit populära i andra sammanhang. De har blivit accepterade på ett sätt så att de används ju i alla möjliga... Ja, det började väl kanske redan 1947, den första filmen spelades in med Kronblom och Ludvig Gentzel. Och Julia Caesar som svärmor. Ja, precis. Dagmar Ebbesen. Ja, hon var Malin. Ja, sen blev Kronblom placerad på ett frimärke. Ja, 1980 kom en serie ut med svenska serier och där blev Kronblom hedrad för att få ligga på soffan en gång till. Ja, det är en härlig bild det där. Den är tecknad 1933 har jag tagit reda på. Det var från en jultidning de har hittat just den där bilden. Och där tycker jag man verkligen ser vilken levnadskonstnär han är. Ja. Han ligger på alla kuddarna. Det sträcker ut så riktigt skönt där. Man ser att han njuter. Ja. Med andra. I Torsåker, där står de ju och hälsar besökande välkomna. Ja, jag såg skylten idag när jag åkte här. Det var väldigt trevligt. Och sen har vi dem på Tors loge. Ja. Där de tråder dansen tillsammans med alla de andra seriefigurerna. Ja. Men sen har jag hört talas om att Kronblom står staty någonstans också. Det kanske du vet. Jo, det är så att han, det kanske många vet att han blev staty i Örebro för 2 år sedan utanför fotbollsplanen Eiravallen där. Han har ju fått Örebros matchdräkt på sig. Han är deras stora maskot alltså. Ja, han blir ju det. Ja. Men det här med att Kronblom står staty, det skulle han väl egentligen göra i Torsåker tycker man, både Kronblom och August. Ja, de skulle stå här tycker jag med och då skulle de ha sina vanliga kläder på sig. Ja. Som jag sitter med i turistutvecklingsgruppen TUP och är en handlingens man så sa jag på en gång TUP då kanske så sa jag på en gång detta måste vi satsa på ett värdigt mottagande för den hemvändande bygdens son, flaggor, skolbarn, sång, blommor. Ja, jag har tagit med mig kommunalrådet och hans högra hand.
Högra, vad säger Orre? I vår kommun finns inga högerhänder, tack och lov. Bara vänster. Det var ett vackert mottagande. Tack, tack. Very much, tack. Du tror inte att det var för er som... Nej. Nej, du vet brorsan. Han kommer hem snart. Nu får jag varit borta länge, men aldrig jag kunnat drömma om ett sånt välkomnande. Yes, I like it. Känner du inte igen mig? Brorsan! Jesper? Är det du? Men vad roligt! Tjena dig Jesper! Oh, vad roligt att se dig! Och du är det precis lik! Ja, jo du, jag försökte föreställa mig dig som en tjock amerikan med överrock och en fet cigarr i munnen. Men det har liksom inte gått. Det är en lång och gänglig person som precis som när du stack. Det har jag sett framför mig. Åh, vad roligt! Miljonär har klart ut att det nu på. Ja, de här har jag aldrig sett. Nej, du har nog inte sett mycket av världen, du inte brorsan. Men det var som 17 vad du har kommit upp dig här hemma. Så många fina bekanta. Ja, men. Yes, very fine. Och jag presenterar. Det här är Jesper, miljonären. Just hemkommit från Amerika. I början på 1900-talet så gick det en våg över Sverige som Arthur Hazelius startade. Han hade sett att många gamla fina gårdar på landsbygden revs. Och han började på att köpa upp och flytta till Skansen. Samtidigt så förstod folket ute i landet att de skulle bevara sina gamla hus. Och den här rörelsen nådde också Torsåker. Och det bildades en hembygdsförening här. Och deras första mål, det var att skaffa en gård och en tomt. Och man tittade på olika platser och stannade för Lummebacken, som var väldigt vacker och som hade fin utsikt över hela bygden. Och de hade bestämt sig för en gård i Stenshyttan, Hagasgården. Den skulle rivas och de hade byggt upp ett nytt hus. Sen så började man på att samla ihop och skulle ha flera hus där uppe, inte bara en hembygdsgård. Det är med stor tacksamhet mot sockenborna som har varit intresserade utav hembygdsgården och hjälpt till. Och vi får komma ihåg att det behövs frivillig kraft även i fortsättningen så att vi kan underhålla alla dessa 13 byggnader som finns där. Och många flickorna flika. Kom an igen då. Varje gossarna har en små och har en sitt
Ja, vi befinner oss nu på Gammelgården, hembygdsföreningen Nya magasinet, vi kallar det, ett museum vi har här med gamla saker i Torsåker. Och jag heter Anne Morell Lindgren och har satt upp ett par vävstolar här och väver åt hembygdsföreningen. Dels så väver vi till hembygdskjolar, kjoltyg här, som är en varp med tvinnat lin och ull som är specialbeställt från Bergå. Och så slår vi in med ylle då, krapprött ylle till inslag. Och den kjolen används till helgfri söndag. Och det är den här som är goffelerad, kallar man den när den är vickad så här. Och förr så gjorde man det i spisugnen. Men nu för tiden så skickar man iväg och får det gjort. Så byggde man ett vagnslider. För alla bodar var fyllda med grejer. Det var så trångt så man kunde inte visa någonting. Då byggde ett stort vagnslider. På nedre botten är det plats för vagnar och på övre botten är det utställningslokal. Och där i den där utställningslokalen på övre botten så har man en hel snickarverkstad. Den skänktes av två bröder i Ho, Bo och Göran Hedlund. Och där finns alla maskiner och alla verktyg som har funnits i en snickarverkstad ända ifrån slutet på 1800-talet. Just walk on in. Ja, Blodgräsfestivalen uppe vid Gammelgården i Torsåker, det är ju något som har blivit av en tradition här. Och den har ju faktiskt över 10 år på nacken nu. Och en av initiativtagarna till det hela, det är Leif Sunnebrant. Och tänkte be dig berätta hur det hela startade. Ja du, det var... Man var ju frälst med musiken sen var lillpojk och tyckte väl att den hade gett mig så mycket, man ville ge tillbaka någonting. Och det var på den vägen det var. Jag legat och grott i flera år innan det blev det. Så tog jag kontakt med hembygdsföreningen om de skulle ställa upp med lokaliteten här då. På den vägen här. Det är 14 året. Vad säger du om utvecklingen och om publiken här uppe vid Gammelgården? Ja, vi körde ju 2 dagar i början i de första åren. Och så totalt publikmässigt så tror jag det har inte utvecklats så där våldsamt mycket. Utan det är nog ganska lika. Det rör sig om en 800 personer på en festivalshelg så att säga. Och det är mycket folk utifrån, det lär jag säga. Det är lite dålig uppslutning från Hofors och så. Det borde kunna vara betydligt mera folk. Men det är mycket folk som kommer från Dalarna och åker långa vägar från Göteborg och som är frälsta av musiken då naturligtvis. Thank you.
Stig-Gunnar Westman, hur gammal älgjägare är du? Oj, jag började jaga älg 1964. I Hokors jaktklubb då. Och du har skjutit några älgar genom åren? Ja, det har väl blivit några. Hur många är det inte med? Det är 30-40-tal kanske. Svårt att säga. Jag har inte ingen räkning på dem. Påminner jakten ungefär om den här stigen, tycker du? Ja. I stort sett. Det är roligare med jaktstigen än med själva älgjakten. Jag tycker det här är en jävla trivsam form av träningsskytte. Sölve Hagman, du har stått här som stationsbefäl hela förmiddagen. Vad tycker du om skyttarnas förmåga? Ja, jag tycker att många skjuter väldigt bra. Framförallt så är man seriös och man har väldigt bra kontroll på sin situation med vapnet. Det tycker vi är det allra viktigaste. Vad anser folk om stigen egentligen? Är den för lätt eller för svår? Ja, jag har inte hört varken det ena eller det andra. Jag tror de tycker de flesta att den är rätt så lagom. För att det ska inte vara för svårt. För då kan man nog visa att många som drar sig för att skjuta. Ja, jag heter Gunnar Marklund och jagar här på Ho. Som är ett jaktvårdsområde sedan slutet på 60-talet. Och vi jagar väl på ungefär 2200 hektar. Och årets tilldelning på älg, då har vi då fått 5 vuxna och 6 kalvar. Ja, vi har varit allt ifrån 20 till 26. Så att i år ser vi ut att bli 24 stycken i jaktlaget. Och som det är då, så är det ju många som nästan aldrig får skjuta en älg och många som får skjuta mest varje år. Så det är ju lite grann orättvist det naturligtvis, men det är inte så mycket att göra åt det där. Men genom den här mängden älg som har blivit så har vi väl lärat byggt oss ett eget slakteri. Och det fick vi väl klart det, så vi använde det väl i fjol första året. Och det är då tilltaget så att vi kan väl hänga upp ett 20-tal älgar där. Men det kanske inte behövs, men det är bra att ha plats. Stålgången och gruvmuseet vid Storberget är en turistattraktion sommartid. Med guidade visningar. Välkommen till Torsåker och Storberget. Jag heter Sven Ersson i den här munderingen och jag är född 1739. Jag är halvt om halvt gift med gruvfrun här inne. Och
Vi ska gå in och besöka henne nu i dagbrottet här. Vi ska gå in genom den här stålgången som är 265 meter lång. Stålgången, ja den gjordes då på slutet på 1700-talet. 1781-1791 så gjordes den här stålgången. Och den gjordes för att få ut både vatten och malm lättare, för dagbrotten har varit så djupa. Tillmakningsmetoden använde man, alltså man eldade på berget, slog på vatten och så sprack det. Det är ju fantastiskt just med vyn här i häng och stå här under hängväggen och se upp då emot dagöppningen. Det är en upplevelse som ja, vi unnar våra besökare. Varför är vi här, tror han? För att avlägsna farligheterna. Så att inte... Så att inte rasar när de kommer, gruvarbetarna. Bot? Ja, bot! Men tala så jag begriper. Men jag slog, det var bot! Tala riktigt svenska, Johansson. Det lät tomt, ihåligt, bont. Det klingar inte. Ge mig plats då. Dörr! Här finns ingen dörr, Johansson. Dörren till gruvfruns gemak! Vi tror inte på sånt längre. Det är 1800-talet nu. Vi bytte plats, han och jag. Bolaget bildades i januari 94, gick i produktion i oktober 94. Vi producerar i dagsläget mellan 10 och 11 ton champinjoner per vecka. Med det har vi ungefär 8% av den svenska marknaden. Vi pratar enbart om färskvarumarknaden nu. Vi konkurrerar inte när det gäller konservburkar. Bolaget sysselsätter idag ungefär 16 personer som är fast anställda. Vi använder mycket timtidspersonal i topparen för plockningen. Våran marknad sträcker sig från Karlstad, Västerås, Uppsala och norrut. Svampen som vi plockar under dagen, kyls på eftermiddag, skippas ut på nätterna i kyltransporter. Ska vara hos grossist före 6 på morgonen. Gäller även Umeå. Marklunds cement är något av ett begrepp här i Torsåker. Det räcker att man säger Marklund. Och du gör ju vad för någonting och vilken avsättning finns den då? Ja, det är som vi ser bakom oss. Det är ju trekammarbrunnar och vanliga brunnsringar till vattenbrunnar och lite specialprodukter, lite plintar och ja, tar åt med lite allt möjligt att göra då. Och det är mest till privatpersoner och till större anläggningsfirmor, kommuner. Jobbar du ensam här? Ja, jag har jobbat ensam ett tag, men nu har jag anställt min far igen på halvtid. Så nu går han på halvtidstjänst här hos mig då, som hjälp då. Att det är ju under vinterhalvåret så räcker det gott och väl med en då, men på sommaren så blir det lite jobbigt ibland, så då lär man försöka ha någon till då. Så. Torsåkers svets och plåt, en gammal anrik firma som fyller 50 år. Ja, idag är vi för närvarande sedan 5 år tillbaka. Då. 5 stycken delägare i det här. Sammanlagt så är vi 17 stycken anställda. Och vi tillverkar
legoprodukter och reservdelar till industrin. Och våra stora kunder är väl ABB och Sandvik, Ovako, Boliden, Garpenberg och gruvan. Och så är vi inmatningstransportörer och reservdelar till barkmaskiner och Cambio i Hofors står det i före detta Wallers. Det ser positivt på framtiden. Mats Hiller, möbelsnickare i Hässbo. Vad har du för bakgrund innan du kom hit? Jag är utbildad möbelsnickare. Jag gick 4 år på Gävle stads yrkesskola. Och sedan har jag jobbat inom snickeri då, efter det, några år. Bland annat som arbetsledare nere i Norrköping på fängelse där nere. Sen kom jag till Sandviken. Och efter det var det då det här då. Och nu är du etablerad möbelsnickare i Hässbo? Ja, det kan man väl säga. Efter 30 år så är man där. Och vad gör du för sorts typer av arbeten här då? Jag gör beställningsjobb då. Fönster, och dörrar, möbler. Det mesta gör jag faktiskt. Sen gör jag lite egen kollektion också då. Du har gjort några specialgrejer som är verkligt vackra. Berätta om dem. Ja, jag brukar ju kopiera lite gamla möbler. Tycker det är fint med gamla möbler, då gör vi kopior på det då. Försöker göra exakta kopior så gott det går. Och det har jag som egen försäljning då, liksom. Du har en väldigt vacker gammal chiffonier här. Ja. Berätta lite om den. Ja, ursprunget till det där, det var ju min kamrat då, Leif Skogsberg, som ägde den gamla byrån. Och det där stod på en loge. Alltså vi ska åka och titta på den här, så den är väldigt fin inuti. När man öppnar den, man blir förvånad, det finns ju många snedklaffbyråer, men när man öppnar den här så vart man liksom fascinerad av den. Varför blir man sadelmakare? Ja, det var väl för att jag hade hästar och jag varit intresserad. Jag började på att se en grimma och börja lite sådär. Och sen fick jag reda på att det fanns en utbildning då som man kunde gå på gymnasiet i Sandviken. Så kom jag in på den och fick betalt av Arbetsförmedlingen och så fick jag på den. Hur är marknaden då? Finns det mycket att göra? Ja, jag har haft fullt upp nästan hela tiden. Fast det är ju mycket som kommer längre bort ifrån. Marknaden här omkring räcker nog inte till. Men det är ju grossister och så här som jag skickar grejer till. Vad är det för typ av arbeten du gör då som sadelmakare? Ja, det mesta är ju till hästar. Och det är ju seldon och reparationer och allt möjligt. Nisse Melin, vapentekniker i Torsåker. Vad är det för arbeten du kan göra? Ja, jag kan väl reparera mekanismer och sånt där. Och lite svårt att säga. Så det är pipbulor och trångborrningar kan man väl ändra om. Och kolvreparationer lite grann har det varit. Kikafästen och kikarsikten. Och ja, det är nästan allting. Det är bara det att jag har väl inte fått ihop grejer till alla moment som en ska utföra. Du har också gjort någon hel bössa helt hållet, va? Ja, inte riktigt helt, men jag har väl gjort något pipset som jag har byggt om. Jag bygger om hagelgevär till ett kombigevär, så jag har fått bygga ett nytt pipset. Och ja, fila spänger och allt det där runt omkring och löt ihop. Ja. När du ska nätskära en kolv,
Berätta om förarbetena till hur du nätskär en kolv. Ja, men ska nätskära en kolv, då får man ju först fundera ut vad man ska ha för mönster på det där, om man vill det ska se ut. Och sen får man ju lägga upp riktlinjer då, som man har någonting att hålla sig efter. Sen är det bara att börja skära. Och så får man skära lite försiktigt först då, så det går att ta bort det och ändra om det är så att det blir fel. Om man ångrar sig eller något sånt där. Sen får man gå djupare och djupare hela tiden. Ända att det blir klart. På sommaren 92, då börjar vi väl, eller våren. Och sen till juli, vad är det? 93, så fick vi våra tillstånd här. Då stod slakteri klart. Och vi födde upp djur och vi slaktade och vi styckade och vi gjorde korv och vi sålde. Och folk åkte hit och köpte och handlade. Och vi hade butik och öppet. Ja, men nu har det hela förändrats. Nu slaktar ni inte längre, utan nu är det en helt annan hantering. Varför och hur kommer det sig? Ja, det är för att vi inte har råd att slakta här, utan vi köter närbeläget slakterier då. Med djuren och slaktar dem där, så tar vi tillbaka dem. Styckar här och säljer vidare då. Och det inte jag kan sälja, det köper jag han upp nere i Bäsinge då. Så nu är vi av med det här med veterinärer och det mesta av avgifterna, om man säger så. Det är myndigheternas krångel som gör att ni inte kan hålla på här då? Ja, det är både krångel och så att det blir så dyrt. Och den här pappersexercisen, man drunknar i det helt enkelt. Det är det. Och så ekonomin, det är det andra. Så nu är ingen försäljning på gården idag då? Folk får ringa och beställa. Hur kommer det sig att man idag kör med hästar i jordbruket när det finns traktorer? Ja, jo, det är mycket trevsammare där det att köra med häst och så vad heter det. Och det är tradition på försvinner helt. Ja, det är viktigt att den här nya generationen får se hur det gick till förr. Ja, jo, visst det är så. Det är många som aldrig har sett det. Varken härsning eller hörkörning med häst. Men häschar gör du inte? Nej, inte ännu, men det kanske blir det. Vad har du för läromästare i det här då? Ja, det är far min som har lärt upp mig det här från grunden. Och när vi var med han i skogen och när han körde och på åken. Och så lade han på att lära mig att plöja. Du har den äldre generationen där, det är Olle Forsberg. Och du förstår här, du har lärt dig av din far? Ja, det är överhållet så. Du är uppväxt här på gården? Ja, jag är född här. Så. Det var arbete som gällde? Ja, det har aldrig varit något annat. Och hästar? Ja, ja, man körde ju i skogen i många år och då ja, var levebröd det. Så du tycker att det är roligt nu att lasta? Ja, jag tycker det är bra. Alltså, att han, om det bara fanns körningar skulle vi skaffa en vagn så att det gick. Ja. För det finns ju vagnar nu som med kran och allting på och testar. Det var en sån då gick och köra sig, men det är ingen som vill ha något kört. Det ska vara traktoret och allting.
Just nu håller vi på här i en slutavverkning då på Bengt Larssons skog i Vall. Och här kör vi på ett litet speciellt sätt bara för att de här rishögarna du ser här nu, de ska ju tas tillvara och det ska bli flis då till värmeverk. Och en dröm om att bygga en timmerkoja har vi väl haft i många år. Då blev det att vi kom igång och bygga den 96. En elpallkoja, 20 kvadratmeter stor. Och där har det blivit sen att jag har tagit emot grupper och lagat mat på öppen eld. Så att jag har haft det här året 25 olika grupper på besök och över 300 personer som har varit här. Kan du ge en liten beskrivning av skogsbruket och skogstillståndet i Torsåker idag? Ja, bland privatskogsbruket finns det en produktiv skogsmark på 14 800 hektar cirka. Och det är två bolag som har mark i Torsåker. Det är Korsnäs och Domän. Så det är utanför den här arealen. Om vi tittar på skogsbrukets utveckling och ser tillbaka i tiden när man höll på med timmersvans som man körde med häst och apterare sprang och mätte av, och så har vi dagens mastodonter med skördar och annat. Hur ser du på den utvecklingen? Ja, den är väl positiv med att de hade väldigt jobbigt förut. Finner man med att göra en riktig bedömning av avverkningen när man sitter i en stor skördare? Ja, de ställer ju in då på vad det är de ska ta ut för någonting på en dator. Så att det är ju maskinen som sköter var de placerar någonstans. Du har också en egen maskin som du kör med i skogen. Berätta lite grann om den. Det är en liten skotare, en bandare som heter Terry 2020. Och den har jag haft i 10 år. Så den börjar bli lite sliten nu och jag har kört en hel del på entreprenad med den. Så att jag har haft både huggning och körning med den. Eller har kört till både privata och genom mellanskog och bolag. För att det har varit lite olika. Och den går fram där det är sådana mjuka marker. Så man ska inte ge sig in på stenig mark och besvärligt. Så ofta då är det ju där de inte tar sig fram med de större skotarna. I Karlsnäs håller man på och restaurerar den gamla kvarnbyggnaden. Och initiativtagare till det är då Karlsnäs och Krattens byalag. Där ordföranden heter Sune Nordström. Vill du berätta lite grann om den här kvarnen och dess historia och vad ni tänker göra med den? Det är ju en gammal byggning. Det var ju hytta och hammare här från början. Och enligt vad man sägs då så är ju kvarnbyggnaden är den gamla hammaren. Då. Och efter järnbruksepoken så byggde man om den till kvarn cirka på 1880-talet. Och kvarnen drevs då som kvarn fram till 1946. Och sen har den då stått till mer eller mindre förfall. Om jag ska dra framtiden och vad vi har tänkt med den då, automatiskt kommer det ju den frågan vad man ska använda byggnaden till. Då har vi tanken är att kvarnkammaren då ska bli föreningslokal åt byalaget och att vi skulle kunna samla en del av byns gamla grejer som är värd att bevara, göra något form av ett litet bymuseum. Vad man kan behöva för att försörja sig, det har ju också att göra med
Det är inte bara intäkterna som styr om man ska försörja sig, utan större delen är det utgifterna som styr om man försörjer sig eller inte. Men som vi har då drygt 20 kor så går det väl runt för oss i alla fall, åtminstone vi har ju lite jobb i skogen också idag. Så. Men tiderna förändras ju mer och mer, så att besättningarna ökar ju för varv för att det ska gå runt, och man kommer väl upp till kanske 40-50 om man ska försörja sig enbart själv. Men när man kommer upp i de storlekarna på besättning, så då börjar det bli väldigt jobbigt om man ska vara bara själv i familjen och hålla på. Då börjar komma in i tankarna på att man kanske är anställd. Men då är en sån besättning för liten för det. Ja, Lena och Gert Holmstedt i Djupviken, de har verkligen satsat på en stor ladugård. En utrymme som ska kunna härbärgera 190 kor en gång i framtiden. Gert, hur satsar man på någonting sånt här idag? Ja, det är väl kanske lite svårt att förklara så här kort, men det är väl målsättningen har varit att få företagsekonomisk lönsamhet på det hela. Och det måste man ha för att kunna göra en sån här investering. Och då lär man upp i de här djurantalen. Den här stora apparaten med mjölken, hur går den till idag? Ja, du får försöka få in korna i gropen till att börja med. Sen sköter det sig nästan själv. Nej, men man får mjölka 8 kor åt gången då, på ena sidan och 8 på andra sidan. Får de komma in, i bästa fall kommer de in själv. Men nu är de ju så ovanliga så man får gå och hämta dem. Försöka fösa in dem. Men sen målet är att de ska komma in själv i gropen och vilja bli mjölkad då. Här i den här så kallade mjölkgropen, det finns en datautrustning som är ganska imponerande. Ja, du ser ju hur mycket kor mjölkar varje gång. Och så kan man sätta in koder att de är trespent och man ska skilja av mjölk som är antibiotikabehandlad eller så. Man inte ser det i tanken och så. Så det kan ju nästan vem som helst se de där lamporna, men det gäller att känna igen korna i alla fall som kan gå fel. Så då är det ju borta med den här datatekniken i alla fall. Nu blandar vi allt foder i en vagn efter traktorn. Och så sen matar man ut det där på ett körbart foderbord. Vi kör in med traktor och vagn i lagom och matar ut det där. Och det gör vi allt 2 gånger om dagen. Ja, Erik Andersson, det är den som kan berätta om järnhanteringen i Åsmundshyttan, och den måste ju ha väldigt gamla anor. Ja, järnhanteringen här i byn, den kan vi hänföra ända ner före Kristi födelse. För vi har ju en av socknens största myrmalmsslagghögar ligger här nere på Andersorsåkern, nere mot ån. Det är ju stora delar, är det ju järn kvar i de här slaggklumparna. De är ju mer porösa. Och det är ju inte den färg och så i slaggen som man är van med från det vi kallar hyttslagg. För den blir ju färgad i blått och grönt och alla möjliga färger. Men slaggen ifrån en myrmalmsbläster, den är helt grå, stenfärgad. Och så ser man tydliga märken i slaggen att de har bränt och använt ved när de har smält järnet. Ja, det är ju så att den är så pass stor, den här slagghögen, så att järnframställningen måste ha varit så pass stor så att man tror inte att, eller man är ju säker på då, att den tillverkningen, den var ju mycket större än vad som förbrukades av ortsbefolkningen här. Så att därigenom då så har det förmodligen funnits en, att man har exporterat det här järnet, och det har ju då skett via vattenvägarna ut. För det står ju i förbindelse ut till Gävle via vattenvägarna här. Åsystemet och via Otnan, Storsjön, ut till Gävle. Och där har det då gått på båtar ner till Tyskland. Vi började här 98 på våren, och då vi tog ett beslut om att bygga ett närvärmeverk här i Torsåker som ju ska försörja då centrala Torsåker med värme.
Vi fick börja med att riva gamla linnefabriken. När vi hade gjort det då så hösten 98 så byggdes det här verket plus fjärrvärmeledningar runt i hela Torsåker då. Och det stod klart ungefär december 98. De kunder som är anslutna idag, det är Spelmannen och Hofors husfastigheter och skolor och bort till bygdegården i. Plus det finns även några villor anslutna idag. Den effekt vi har ansluten idag då, den är 1000 kilowatt ungefär. Det som centralen är byggd för, det är för att klara ungefär 2000 kilowatt. Det vill säga det finns utrymme för ungefär 200 villor till. Det som producerar värmen här på centralen, det är ju då först och främst en pelletspanna på 1200 kilowatt. Sen har vi även en oljepanna på 2000 kilowatt och en elpanna på 640 kilowatt. Sen under sommaren här 99 så kommer vi även att ansluta då ett solfält där vi kommer att ta tillvara på solvärme på ungefär en 300 kilowatt. I dagsläget så har vi då ett A-lag. Tyvärr så var det ingen B-lag då på grund av folkbrist på spelare. Så har vi två P15-lag, ett P13 och ett P11 och ett P8. Alltså riktigt som spelar då i våran gränsserie som Torsåkers IS arrangerar. Samt ett flicklag där. Och det är första gången på 25 år som vi inte har ett damlag faktiskt. Så det är liksom... Men det är börjat för återväxta bland killarna? Ja, det är lite... Det här P15-laget som vi ska kunna bygga lite, finns en del talanger där. Men de är lite tunt med folk, de, så att det, vi lever precis under knapphetens stjärna i att vara tillräckligt med folk för att få lag, hoplag. Och laget, de kämpar för att hålla sig kvar i fyran? Ja, de håller på att kriga på här och de har ju då tre matcher kvar här. Och vi har en match här nu på fredag här mot Valborg som det gäller att vinna och försvinna i stort sett. En så kallad sexpoängsmatch här. Och de har två matcher till ytterligare så att de ska med. De har tagit bra rätt med poäng i höst i alla fall så att de har i alla fall visat att de vill vara kvar. Prisskåpet som står här inne i kafeterian, det talar ju om att det har varit mycket verksamhet och mycket framgångar. Ja, de har ju, det mesta priserna här skåpet är väl här rör sig från fotboll. För det är det som föreningen har haft. Men det började länge tillbaka så var det rätt aktivt på skidsidan. Och även lite löpning har vi haft en del folk som har sprungit här i föreningen. Sänglopp och dylikt som vi har funnit. Så det är väl mest aktivitet här på klubben, det är väl på skidor och fotboll. Torsåkers nya bygdegård och dess historia börjar egentligen 1985. Det var ju, den här fastigheten har ju då tidigare varit Torsåkers ålderdomshem. Och det har nog varit åtminstone sedan seklets början, kanske ännu längre. Det vågar jag inte gå in på några årtal. Sedan byggde kommunen ett servicehus omkring 1980 och då blev den här fastigheten tom. Den stod sedan tom ett antal år och man visste inte från kommunens sida vad man skulle göra av den. Och då kom man till Torsåkers bygdegårdsförening och frågade om inte vi kunde göra någonting av den. För att vi stod i begrepp att rusta vår gamla bygdegård. Då blev det så att 1985 så övertog vi den här fastigheten ifrån Hofors kommun och hade då för avsikt att göra om den till samlingslokaler.
De här lokalerna, eller om vi ser på hela fastigheten, innehåller ju väldigt mycket olika saker. Dels en stor samlingslokal och en mindre samlingslokal. Sedan har vi då ett vandrarhem med drygt 50 sängplatser. Vi har föreningslokaler av olika slag. Vi har Studieförbundet Vuxenskolan som hyr en lokal här, dels för vävverksamhet men även för annan studieverksamhet. Vi har två privata vävstugor. Vi har fram till nu i varje fall haft både en fritidsgård och ett dagis som har hyrt lokal, alltså med kommunen som hyresgäst. Det här är alltså kulturföreningen ovanför och Café Brevé som är en del av kulturföreningen. Och den startade för, nu ska vi se, den har precis fyllt 5 år i år. Det har den och... Från början var det så att det var några killar i Torsåker som hade tråkigt på fritiden helt enkelt. Och istället för att sitta och klaga då, som är ganska lätt sådär, så tog de saken i egna händer och startade en förening istället. Och då var det framförallt för att de ville ha någonstans att repetera musik. Så det är, på den vägen är det. Och idag så har vi en del i nya bygdegården i Torsåker som vi har café i, vi har... möjlighet att sitta och arbeta med skolarbete på dator och surfa, fotoateljé, spela tv-spel, umgås. Och så har vi en replokal nere i källaren på bygdegården. Kulturföreningen sökte EU-bidrag 1996 och fick det beviljat. Och då sökte vi för att starta upp en form av medieverkstad. Och vi sökte då till bland annat ljudstudio, videoredigering, fotolabb. Vi skulle kunna arbeta med grafisk formgivning och hemsidor. Och för att göra en lång historia kort då, så idag, 3 år efteråt, så har vi den här verksamheten i full gång. Så det är 9 äldre ungdomar i föreningen då, som har bildat en ekonomisk förening och försöker att livnära sig på det. Och flera av dem gör det då. Vi har ju också en stor danslogi intill och när föreningen övertog fastigheten här så ingick den här danslogen. Den har sedermera blivit avstyckad och ägs numera av en föreningsallians bestående av 3 föreningar som driver sommardanser där. Vet ni om att Torsåker på många sätt är en väldigt rik bygd? Vi har kyrkan och skolan mitt i byn. Vi har ett väldigt fint servicehus där de äldre trivs väldigt bra. Vi har daghem, vi har kommunal och kyrklig fritidsverksamhet. Och den service vi behöver, den är ganska väl utbyggd. Dessutom har vi ett väldigt fint fungerande samarbete mellan olika organisationer. Och vi ska inte förglömma Torsåkers utvecklingsgrupp som bland annat arrangerar denna bygdemarknad. Och än en gång, välkommen till bygdemarknad i Torsåker. Och med dessa ord förklarar jag marknaden 1998 för öppnad. På det här viset. Jag har jobbat på Söderåsen i ett antal år. Jag tänkte att den här stentrollen som finns här uppe, de måste ju också få sin egen historia. Så då lyssnade jag på vad de hade att säga.
Och så hade jag sån himla tur att hitta på vältaliga troll som kunde berätta hela historien. Om morfar Klippa och som de har kommit dit för att hälsa på. Som har blivit 10 000 år. Och då har det fallit så väl ut också att det är många barn som vill lyssna på de här historierna. Och det är så här att på det här berget så finns det en jätte som heter Halt-Olle. Om man går försiktigt så där, då kan man ha tur och träffa på den här Halt-Olle. Och jag ska berätta varför han kallas för Halt-Olle lite senare. Mm, det gör han. Men jag ska berätta varför han haltar, för en del av er tror jag inte vet om det. Ja, berätta inte för de andra ändå, eller? Halt-Olle, han har en kompis som heter Enoch. Det är en liten mask som maskar sig här på Söderåsen. Och han slingras runt hela berget och berättar lite olika grejer överallt man kommer. Och här uppe på tavlan så ser ni Halt-Olle. Det är en som har sett han som har tecknat av han, hur stor han är och hur han ser ut. Nu ska vi gå. Och det första vi kommer att möta på nu så är det en liten bro. Och under den där bron, om vi är tysta, så kan vi ha tur och se ett litet killtroll som killar en under fötterna. Så är ni jättekilliga, då får ni gå, då får ni trampa hårt. Men annars så får ni väl försöka stå kvar om ni inte är kille, om ni törs. Va? Vi får väl se. Kom nu så går vi. Nej. Hur länge sedan var du var hit då? Det är 2 år sedan, va? Ja, just det. Och den här stora stenen som ligger här och lutas över, det är stentrollsmamman. Och hon ser lite bekymrad ut. Hon tycker så mycket om sina barn. Ni ser, hon har dem utspridda överallt. Men det blir så mycket barn. Så att då har hon bett mig, om det är så att du tar med dig barn hit, kan du inte be dem? Om de vill så kan de få adoptera ett stentroll. Och adoptera, det betyder att man tar hand om någon. Men om man adopterar ett stentroll, då måste man ge det här trollet ett namn. För att om de här stentrollen blir kvar här, då ligger de ute i skogen och börjar växa mossa. Till slut så blir de såna här gråmurvlar som ligger här uppe. Titta! Vad är det bästa med Torsåker? Det bästa med Torsåker. Det ligger så otroligt vackert. Det finns berg, det finns sjöar, det finns skog och det finns åkrar. Så att varje dag när jag åker till jobbet så njuter jag verkligen av att se det här vackra landskapet. Och sen när man kan gå upp på Söderåsen till exempel, eller något av de andra bergen, så ser man allting runt omkring. Helt makalöst.